Cecilia, ska du berätta lite om de här priserna vi lämnar ut? Varsågod. Det är Buslandet i Lagan, ett lekland för barn på 5 år ungefär. Två stycken år per person här, så man kan ta med sig en kompis också. Tackar så mycket för detta. Då har vi så att Sven Rygaard och hans verksamhet har lite stipendiater och sådan verksamhet som han vill uppmärksamma. Och